här, det andra är lite krävande, så jag tar det lite lugnare först. Jag måste bara, ja, jag måste få i lite mat och lite annat. Så, ja. För när jag föddes så höll Povel på med en show som hette Povel på Berns 1973. Så jag var inte på den, av förklarliga skäl. Jag vet inte ens om han spelade den klart innan jag föddes i juli. Men jag är från Knivsta, så jag har faktiskt en koppling till både mitt födelseår och till min hemort. I och med att han gjorde faktiskt en version av en man som står staty i Knivsta. Så är det. Ja, den här gamla... Ja, jag vet inte om jag... Ja, jag tror jag har hört den en gång förut eller något sånt där, men jag hade helt glömt bort den fram tills jag började titta häromdagen. Som vanligt är jag ute i sista sekunden. Och därav papper och grejer. Du ser inte ut som att du är från Knivsta. Du ser fast ut normalt. Visst, man kan inte tro det. Jag kallas faktiskt av en vän för El Greco. Jag vet inte varför. Vi lämnar det. Ja, Bränd och jävel. Ja, precis. Ja, vi försöker oss på. Nu kommer salt först här. Ja, den här känner ni igen. Den har alla här inne hört. Knivstas store son, Olof Thunman. Vi går över dagstänkta berg. Cha cha cha. Och lånar av tropikerna vår färg. Cha cha cha. Maracas har vi inga, men kosjällerna det plinga när vi springer över dagstänkta berg. Maracas har vi inga, men kosjällerna det plinga när vi springer över dagstänkta berg. Cha cha cha. Något sånt. Det är spelmän som drar oss förbi. Cha cha cha. Ni får gärna... Cha cha cha. Det är och ej västindiska som vi. Cha cha cha. Och inte lika bruna när de jäktar på mot tuna. Helst de mulna och få dagstänkta berg. Nej, inte lika bruna när de jäktar på mot tuna. Helst de mulna och dagstänkta berg. Cha cha cha. Cha cha cha. Jag håller mor Stina i hand. Cha cha cha. Och huckelet det svänger vådeligt. Cha cha cha. Med händerna jag talkar och tar tag i hennes valkar när vi halkar över dagstänkta berg. Händerna gör talkor och tar tag i hennes valkar när vi halkar över dagstänkta berg. Svetten skvätter om min flinta, så se upp min lilla stinta. Inte slinta upp på dagstänkta berg. Hej, hej, hej!